Då ska jag beräkna det här. 2 multiplicerat med 4 upphöjt till 2. 4 upphöjt till 2 räknar jag först. Så jag får 2 här då multiplicerat med 4 upphöjt till 2. Det är 4 gånger 4 som är 16. Sen har jag en subtraktion här av två stycken faktorer. Så jag räknar 5 gånger 4 här som är 20. Så jag tar minus 20. Sen adderat med 2. Sådär. 2 gånger 16 det är 32. Så 32 minus 20 adderat med 2. 32 minus 20 det är 12. Och 12 plus 2 det är 14. Så svaret är 14.